Allez, ils sont bons, come it. Nu blir det special moment, nu behöver vi alla här. Vi har en gäst som ska komma på scen också. Det är så här att egentligen skulle Lady Gaga komma, men hon hade förhinder. Så vi tog hennes tjeckiska kusin istället. Välkommen upp, Hannes Sundell! Hannes. Jaha. Okej. Går det bra? Hej, Hannes! Hej, alla!